Lyft på flera hundra ton kommer att stoppa trafiken över Falsterbokanalen nästa vecka. Det är lagret som lyfter bron som ska vridas 45 grader för att man ska kunna använda det längre. Ja, då är vi i Falsterbokanalens ena stödben. Här kommer då genomföra en lagerbredning under måndag och tisdag att nästa vecka. Lagerbredningen går till så att man kommer att vrida det cirkulära lagret som finns i utrymmet här jämte oss, och under den tiden kommer bron att stänga ungefär 15 minuter. Man kan säga att det är själva gångjärnet som lyfter bron. Exakt. Genom att göra en lagerbredning med cirka 45 grader så kommer man då kunna utnyttja lagret längre tid. Alltså livslängden kommer att öka. Det är ett ganska tungt lyft som ni ska göra här. Ja, det är rejäla grejer. Det är ett antal hundra ton som kommer lyftas. Även då kommer säkras en sidled för att inte det ska hända något. Det här jobbet ni gör, hur påverkar det folk som bor på Näset? Det kommer att vara stängt 2x15 minuter varje natt. Och det är när själva lyftet är. Utöver den tiden så kommer det vara en fil förbi hela tiden. Och det kommer att regleras med vakter. Så det är 2x15 minuter som är helt stor per natt. Och det är måndag och tisdag natt som är planerade, och onsdag natt är reservdagen.